I slutet på juli kommer här Pridefestivalen att vara här inne vid Östermalms IP. Och i samband med den kommer Stockholms stad sätta upp samkönade trafikljus på övergångsställen i fyra korsningar kring festivalområdet. Bland annat här Södra Fiskatorpsvägen, Lidingövägen. Det är för att vi vill visa att vi tycker att Pride och Pridefestivalen är ett viktigt inslag i Stockholm. Att vi är en hbtq-vänlig stad. Och en Stockholm för alla. Väldigt löjligt. Varför då? Jag tror att de inte är dumma i huvudet utan de vet vart de ska gå över ändå. Det är ganska roligt faktiskt. Ja. Varför då? Nej men det är ju så att så är samhället idag och jag tycker det är jätteviktigt att man visar på alla möjliga och alla möjliga sätt hur att vi tar det här på allvar. London och Wien har tidigare haft samkönande trafikljus och nu väljer alltså Stockholm att också ha det. Totalt kommer 48 lyktor med 96 linser få nytt utseende. I vanliga fall har staden inte rätt att förändra trafiksignalernas utseende, men i det här fallet rör det sig om ett begränsat område. Trafikljusen sätts upp några dagar före Pride för att sedan tas bort när festivalen är slut. Ljusen beräknas kosta 100 000 kronor. Jag tycker det är värt. Vi lägger nu mycket pengar i Stockholm för att liva upp och göra det till en trevligare, roligare och mer levande stad. Så det är det värt. Sen skulle jag gärna se att vi kunde ha kvar dem längre, men där kommer myndigheterna in och har lite synpunkter från statligt håll.